gammal bil. Det här, så här gillar jag göra. Lite urban exploring, guys. Snösätra Industry Mo. Snösätra Industry Area. So dark. But so cool. Tonight. This is what I call urban exploring, man. Awesome. Luktar väldigt mycket av, vad heter det? Sprayer. Det här de får sprayer, det här får de ut sin kreativitet. Vad heter den? Sin creativity. Pretty cool stuff, the place to explore on old building. It's old as fuck. Is it cool? It's damn cool. Så här ser det ut uppe på taket här. Coolt. Really cool. This is an old toilet. Pretty cool place to be. I'm sorry. Det här taket siktar ju ner för att våga gå upp på. Fuck. Sorry guys for swearing. I think it's awesome to be here up. Här har vi en. This is an overview of Snösätra. It's much to see. More.
var en gång en industri. Nu är det på väg att läggas ner. Och det enda som är kvar här, det är graffitin. Några är bra. Några är fantastiskt bra. Många skillade artister. Jag kallar dem för artister, för att det är de. Det är nice att se. Jaha, då har man besökt. Yeah. Then we have visit Snösätra. Snösätra. No, Snösätra. And we see a big graffiti artist painting about the guy I have worked with, Daddy Boston, aka Winston. We worked together a couple of months. Cool guy, a good musician. Rest in peace, my man. Rest in peace. Ja, my friends, my followers, and family, and everybody else. If you wanna visit this place, Snösätra, you need to do it quickly, because a couple of months, weeks, they're gonna tear it apart. I hope not, but you wanna visit this, do it shortly. You never know when they're gonna demolish this and, you know, build some fucking houses. This is me, Danny D. King, saying bye. You can subscribe and like this video. See you in the next video. Bye.